I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss be. Gud, vi tackar dig för att du i din kyrka ger oss olika gåvor och olika uppgifter som medarbetare i ditt rikes tjänst och som lämmar i Kristi kropp. Uppmuntra oss med din heliga Ande och led oss genom goda och svåra tider till dess vi når fram till evigheten, friden och livet i ditt rike. Amen. En kyrkoherde skall som varje präst förkunna Guds ord, förvalta sakramenten, leda församlingens bön och tillbedjan i gudstjänsten, undervisa och utöva själavård. Kyrkoherdens uppgift är att vara församlingens andliga ledare och tillsammans med övriga präster och förtroendevalda tillse att allt sker i god ordning och efter Guds vilja. Kyrkoherden ska planera och samråda, uppmuntra och inspirera medarbetarna, fördela uppgifterna i församlingen och verka för församlingens tillväxt i tro på Herren. Anette Nordlinder, du har åtagit dig tjänsten som kyrkoherde i Alnö församling. Här ska du utöva din tjänst så att Gud blir ärad, kyrkan uppbyggd och Guds vilja förverkligad i världen. Gud som skänker all nåd och som har kallat oss till sin eviga härlighet genom Kristus. Han ska upprätta dig, stödja dig och ge dig fasthet. Hans är makten i evighet. Amen. Idag på Mariebebådelsedag är temat Guds mäktiga verk. En dag fylld av både tillit och tro, realism och ifrågasättande. Och i dagens evangelietext så möter vi vår allra största trosförebild, Maria, Jesu mor. Maria, hon blundade inte för förutsättningen, verklighetens förutsättningar och krav. Samtidigt så vågade hon tro på Guds mäktiga verk. Realism och tro uppfattas ofta som varandras motsatser, men de går faktiskt hand i hand i Marias relation till det uppdrag som hon fick. Så Anette, varför inte ta Maria som din förebild? Vågar precis som hon säga ja till ett uppdrag som kan verka omöjligt. Men gör då också som Maria. Säg ja både utifrån realistiska utgångspunkter och i tillit till Guds kraft. Ja, låt tro och realism väga jämnt på kyrkoherdeoket. För kyrkoherdeuppdraget är verkligen något man måste bära. Och ska man bära det på ett bra och hållbart sätt, då behövs ett ok som avlastar och behåller jämvikten. Så våga se verkligheten som den är i ditt chefsansvar. Men låt samtidigt tron på den Gud som bär allt balansera bördan så att du kan stå rak under ditt ok. För det är mycket som förväntas och krävs av en kyrkoherde, det vet du. Inledningsorden som jag nyss läste ur handboken beskrev det ju bland annat så här. Kyrkoherden ska se till att allt sker efter Guds vilja och att församlingen växer i tro. Det är inget litet uppdrag det. Kyrkoherden är enligt kyrkoordningen chef för all verksamhet i församlingen och har tillsammans med kyrkorådet ansvar för att både följa det regelverk som gäller för arbetsgivarskap och förvaltarskap i samhället i övrigt. Men också att tillse att allt det församlingen är och gör utgår ifrån församlingens grundläggande uppgift. Du vet, gudstjänst, undervisning, diakoni och mission. Och därför kan man heller aldrig likställa kyrkoherdeuppdraget med en kommunalt tjänstemannauppdrag eller en vd i näringslivet. Kyrkoherdeuppdraget medför både ett fullvärdigt ledamotskap i kyrkorådet, ett ledningsansvar i relation till anställda och ideella och ett självständigt läroansvar inför biskop och domkapitel. Ja, det är ett stort uppdrag och det är inte enkelt. Och därför vill jag uppmana er förtroendevalda att ge er nya kyrkoherde det stöd, den lojalitet och den kompetensutveckling som hon behöver för att mäkta med det här. Och jag vill också be er anställda och ideella att uppmuntra och samverka med Anette på det allra bästa tänkbara sätt. Så Anette,
Det minnesord från Bibeln som jag vill ge dig denna dag är några korta axplock av ord hämtade både från dagens gammaltestamentliga text och från evangelietexten. Från den gammaltestamentliga texten. Hon ska ge honom namnet Immanuel. Det betyder Gud med oss. Och från evangelietexten några av de ord ängeln sa till Maria. Herren är med dig. Ingenting är omöjligt. För Gud. Ja, Kristus är också med dig. I allt du gör, i både realism och tro, glöm aldrig det. Återvänd ständigt till detta. Påminn dig på nytt varje dag att det är från Gud och inte från dig själv eller från kyrkorådet som din kallelse till kyrkoherdeuppdraget kommer. Det kommer ifrån Gud. Om vi skulle bygga vår kyrka på vår egen kraft och på vår egen kallelse och tro så skulle den snart dö ut. Men nu är vi inte kallade att bygga kyrka på vår mänskliga förmåga utan på Guds. På hans vars namn är Gud med oss. Vandra i det och låt ditt ok ständigt balanseras med det. Gud är med dig och ingenting är omöjligt för Gud. För Gud kan, precis som denna söndags tema säger, göra mäktiga verk. Gud välsigne dig i ditt uppdrag. Amen. Då ska vi få höra några bibelord som hälsningar till Anette. Som representant för kyrkorådet hälsar jag dig, Anette, varmt välkommen till Alnö församling med följande ord från Saltaren 32:8. Så säger Herren, jag vill ge dig insikt och lära dig den väg du ska gå. Jag vill ge dig råd, min blick ska följa dig. Som representant för kyrkofullmäktige hälsar dig välkommen till, med följande ord från första Petrusbrevet 5:2. Aposteln Petrus skriver, var herdar för den jord som Gud har anförtrott er och vaka över den, inte av tvång utan självmant som Gud vill, inte av vinningslystnad utan hängivenhet. Som representant för församlingens personal så hälsar jag dig igen ett varmt välkommen med ord från Jesaja kapitel 41 och vers 13. Herren säger, ty jag är Herren din Gud. Jag tar dig vid handen och säger till dig, var inte rädd, jag hjälper dig. Som kontraktsprost och representant för hela Medelpadskontrakt så hälsar jag dig Anette välkommen som kyrkoherde i detta stora kontrakt och även naturligtvis här på Alnö. Jag läser ur Johannes 14:27. Jesus sa, frid lämnar jag kvar åt er, min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Känn ingen oro och tappa inte modet. Mottagen som er kyrkoherde betygar jag min vilja att utföra min tjänst efter den kraft och vishet som Gud ger. Be för mig så som jag ber för er. Och be om Guds välsignelse över henne. Anette, Gud som har kallat dig är trofast. Han ska vara med dig och leda dig genom sin heliga ande. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.
Då ska vi sjunga tillsammans psalm 480. Vi ber tillsammans vår bön om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Guds, Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Vi tackar och ber. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Evigt strålande
Kristus är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. Gud som är alltings ursprung, vi tackar dig som utvalt Maria till mor åt världens frälsare. Fyll oss med din nåd så att vi liksom hon kan säga ja till din heliga vilja. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Dagens gammaltestamentliga text är hämtad från profeten Jesajas bok. Herren sade till Achas, begär ett tecken av Herren din Gud. Nere från dödsriket eller uppifrån höjden. Men Achas svarade, nej, jag vill inte sätta Herren på prov. Då sade Jesaja, lyssna nu Davids ett. Är det inte nog med att ni misstror människors förmåga? Ska ni också misstro men Guds förmåga? Då ska Herren själv ge er ett tecken. Den unga kvinnan är havande och ska föda en son. Hon ska ge honom namnet Emanuel, Gud med oss. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Maria.
Vi lyssnar till epistelläsningen som är hämtad från Romarbrevets 8:e kapitel. Nu blir det alltså ingen fällande dom för dem som tillhör Kristus Jesus. Ty den andliga lag som gäller för livet i Kristus Jesus har gjort mig fri från syndens och dödens lag. Det som lagen inte kunde göra, eftersom den kom till korta inför vår kötsliga natur, det gjorde Gud. Då han lät sin egen son bli lik en syndfull människa och sände honom som ett syndoffer, dömde han också synden i människan. Därmed kunde lagens krav på rättfärdighet uppfyllas hos oss som lever efter vår ande och inte efter vår kötsliga natur. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Vi sjunger psalm 164. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står skrivet i Lukas 1:a kapitel. I den 6:e månaden blev ängeln Gabriel sänd från Gud till en ung flicka i staden Nasaret i Galileen. Hon hade trolovats med en man av Davids släkt som hette Josef och hennes namn var Maria. Ängeln kom in till henne och sa, var hälsad du högt benådade, Herren är med dig.
Hon blev förskräckt över hans ord och undrade vad denna hälsning skulle betyda. Då sa ängeln till henne: "Var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högstes son. Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron, och han ska härska över Jakobs hus för evigt, och hans välde ska aldrig ta slut." Maria sa till ängeln: "Hur ska detta ske? Jag har ju aldrig haft någon man." Men ängeln svarade henne: "Helig ande ska komma över dig, och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet kallas heligt och Guds son. Elisabet, din släkting, väntar också en son, nu på sin ålderdom. Hon som sades vara ofruktsam är nu i sjätte månaden, ty ingenting är omöjligt för Gud." Maria sa: "Jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig som du har sagt." Och ängeln lämnade henne. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Kära vänner, så är det så att det kommer en liten överraskning, en hälsning till mig från min goda vän Åsa Rockberg, dansterapeut och dansare. Och hon har gestaltat evangelietexten. Det blir ju såklart lättare för er som ser inspelningen i efterhand, och vi här i kyrkan kan ju också titta på det. Men här vid Andreas är en ganska stor skärm, så vill man ta ett kliv fram och se det nu, gör det. Och annars så kan vi titta hemma efteråt det. Thank you.
Det hade såklart varit fantastiskt att ha haft Åsa på plats här, men i dessa tider så är jag jätteglad att hon från Tanums Hede, där hon numera bor, kunde skicka en hälsning till mig. Så stort tack för det, Åsa. Ja, kära vänner, idag så markerar vi att det är 9 månader till jul. Det är Marias budskap som texten berättar om. Och det här är en annorlunda jungfru Marie bebådelsedag och mottagande av kyrkoherde. Vi är en handfull människor som är samlade här i Alnö kyrka idag. Kyrkporten har vi stängt och gudstjänsten blir filmad så att den som önskar har möjlighet att se den i efterhand. Så här måste det ju tyvärr vara. Men jag känner saknaden efter att inte få samlas många tillsammans. Kunna sitta sida vid sida och gå fram till nattvarden tillsammans. Dagen idag hör ju som sagt samman med julen. Och jag tror ju alla minns med glädje julen 2019. Då var jag komminister i Njurunda och tjänstgjorde på fullsatta julkonserter och gudstjänster. Och det var festglada människor som samlades utan rädsla. I glädje och i feststämning så lyssnar vi till budskapet om det lilla barnet som föddes in i vår värld. I Lukas evangelium så hörde vi om världens mest kända mamma och historiens mest avbildade kvinna. Hon som kan göra människan till människa igen. Ärkeängeln Gabriel kommer till Galileen, till Maria och säger: "Var hälsad, du högt benådade. Herren är med dig." Och Maria, hon kallas ju ibland för smärtornas moder. Men vi vet ganska lite om hennes känslor och hennes tankar och syn på historien, där hon ju var en avgörande person. Kan hon ha varit så lugn som det framgår av texten? Att ärkeängeln kommer till en ung, ogift kvinna, det är ju oerhört. Enligt judisk sed så skulle ett sånt bud ges till mannen. För så var det ju i Gamla testamentet när Abraham och Zacharias fick bud om att Gud ville ge dem en son. Och nu kommer ängeln till Maria, och enligt tidsandan så borde ju den fattiga flickan som blev gravid innan äktenskapet har blivit stenad till döds. Men istället så tillbeds hon världen över för att hon födde inte bara Jesus Kristus, Guds son, utan världens största religion som värnar människovärdet. Maria, hon står ju framför en framtid och en väg som är helt okänd. Hon känner inte vägen och hon vet inte om hon har någon att gå vägen tillsammans med. Och frågorna måste ju ha varit fler än svaren. Men så sker någonting otroligt vackert, för Gud låter inte Maria vara ensam i allt det som sker. I alla dessa processer och i allt det som sker inuti henne. För han lämnar henne inte i ett vakuum, utan han visar henne vidare till Elisabet. En äldre släkting som kan se henne och dela erfarenheterna Maria har. För Elisabet har själv blivit visad nåd från Gud. Och hon bär under sitt eget hjärta ett barn. Allt liv behöver gensvar, läste jag nyligen. Också Marias. I mötet med Elisabet så finner Maria ro och vila uppe i bergsbyn. Och det här är ett av de mest rörande möten vi kan läsa om i Bibeln, tycker jag. I dessa dagar så kämpar vi som samhälle och som individer en kamp som vi inte har mött förut. Det är en kamp som sätter oss i isolering från varandra, från den stora gemenskapen. Och i detta så möter många av oss utmaningar som är svåra att stå i, svåra att hantera. I oss själva,
i lägenheten eller huset där vi bor, som har blivit både hem och där vi ska vara på fritiden. Hemmet har blivit kontor och skola och ett klassrum. Köksbordet där vi vanligtvis äter våra enkla måltider, där ska nu allt ske. Det är arbete, läxläsning och måltidsgemenskap. Och det kan vara utmanande att vara varann så nära dag ut och dag in. Och vid sidan av och att respektera de gränser som är oss givna från myndigheterna, så är ju också vår uppgift att inte lämna varandra i ett vakuum. På samma sätt som inte heller Maria blev lämnad i ett vakuum med sina uppgifter och det hon upplevde. Det är stor skillnad mellan de här berättelserna, men gemensamt är att allt liv behöver ett gensvar, också våra liv. Vi har en sårbarhet som bor i oss alla, och vi behöver bli sedda och känna att vi hör till. Vi kan inte fysiskt mötas nu, men det finns många sätt att se varandra på. Det är bara kreativiteten som stoppar oss, och oavsett vart vägen leder och vad vi möter i våra dagar, så handlar det om att visa varandra och förmedla till varandra att vi inte går ensamma och att ingenting är omöjligt för Gud. Min fina barndomsvän Helena, som emigrerade till Cypern för över 30 år sedan, hon skickade en gång en ikon till mig. Och namnsdagar är mycket viktigare än grekisk-ortodoxa traditionen. Och mitt namn, det betyder ju faktiskt nåd eller den benådade. Och därför fick jag då en sån vacker ikon av den heliga modern som håller Jesus barnet i famnen. Och på baksidan av ikonen står: be den heliga modern om hjälp. Hon är allas vår moder och ser oss alla som sina barn. Ja, hon vet att alla barn är allas barn. Var hälsad, du högt benådade. Herren är med dig. Vi får så resa oss och stämma in i kyrkans trosbekännelse. Ett tecken på vår samhörighet med Kristi världsvida kyrka. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Varsågod och sitt, och vi sjunger tillsammans psalm 481.
Låt oss så be kyrkans förbön. Gud, vi ber att din värld ska fyllas av människor som vill ta emot dig. Vi ber för alla de som låter dig vara rodret i sina liv. Vi ber för alla som vill leva nära dig, men ännu inte vågat ta steget. Och vi ber för alla som vill, men inte kan, utan att riskera sina liv. Kom med ditt beskydd, din närvaro och din kärlek. Gud, vi ber för hela kyrkan. Vi ber för Härnösands stift och för biskop Eva. Lär oss att, liksom Maria, vara modiga inför det som är nytt. Ifrågasätta det som verkar orimligt. Att jubla åt det som är underbart. Och vara ödmjuka och känna tillit inför de uppgifter som Gud ger åt oss. Hjälp oss att ständigt ta emot Jesus i vår kyrkas mitt. Och Gud, vi ber för vår lilla församling här på Alnö. Särskilt för vår nya medarbetare och kyrkoherde Annette. Tack för att du har gjort henne till just den hon är. Och tack för hennes modiga ja till tjänst i kyrka och församling. Var henne nära i det som hon kan behöva stöd i. Och vägled oss som är runt omkring att vara goda och stöttande medarbetare i de olika uppgifter som vi har i församlingen. Hjälp oss så var och en att vara systrar och bröder till varandra. Modiga, lyssnande, handlande, med blick för var vår kraft och omsorg behövs. Tack Gud för att du kallar oss till tjänst och må det ske med oss alla så som du vill. Amen. Så ska vi tillsammans få be Herrens bön med hjälp av Åsa Rockberg en gång till, som med ord och rörelse ber den tillsammans med oss. Och ni får gärna titta på skärmen bak hos Johan eller framme vid Andreas. Vi ber. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och så resa oss och sjunga psalm 15. Thank you.
Ta emot Guds välsignelse. Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin fred. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Så låt oss gå i frid och tjäna Herren med glädje.